Ska vi titta på 11.03 nu då? 11.03. Och det skulle vi skriva med siffror. Och vi har A. Vi säger A, 25 000. Alltså 25 000. B, 25 300. Så 25 300. Det kan ni redan, men jag måste gå igenom ändå. 2 miljoner, så miljoner, 2 miljoner. Det är 1 000 nu. Så 100 000 miljon. E är det 2 500 000. 2 500 000. E, 3 miljarder. Så miljarder som jag har gått igenom i min genomgång, 3 miljarder har 9 nollor. Så 100 000 miljoner, miljarder, 3 miljarder. Så,